Välkomna tillbaka till Pikefight och dag 2. Förra veckan hade vi ett rafflande avsnitt med många stora fiskar och Söders Sportfiskes 10 kilos gädda som kronan på verket. Idag kan vi se fram emot en hård kamp om att få krönas till kungarna av ett av Sveriges kanske mest klassiska gäddvatten, Furusund. Det här är Pikefight 2017, Battle of the Giants. Nu kör vi igen! Pikefight 2017 presenteras i samarbete med Mojo Boats, Leech Eyewear, Sportfiskarna och Lowrance. Innan vi drar igång tävlingen igen tar vi en titt på hur poängen från dag 1 fördelades. Söders Sportfiske i ledning med en ursinnigt stark avslutning. Tätt följt av Abu Garcia som också fiskade norra delen av tävlingsvattnet. Idag ligger pressen på de övriga 3 lagen för att inte halka efter i tabellen. Dagens tävling utspelar sig som sagt i Furusund och lagen trailar i sina båtar i Spillersboda. Det här är ett av Sveriges mest klassiska gäddvatten och utsatt för ett hårt fisketryck. Ändå levererar det stora gäddor varje år. Skärgården här består av en myriad av öar och teamen kan bege sig långt in i grunda vikar i jakt efter braxätande storgäddor. Eller hålla sig lite längre ut där de stora gäddorna kalasar på feta strömmingar. Stockholms skärgård har med sitt varierande utseende kanske världens bästa förutsättningar för grov gädda. Men tyvärr har gäddan minskat kraftigt i Östersjön de senaste årtiondena. Lekvikar har byggts bort av strandtomter och marinor. Våtmarker har dämts av med vägtrummor eller dammar. Sportfiskarna har svarat upp med den största fiskevårdssatsningen i förbundets 100-åriga historia. Vi ska återställa lekmarkerna, vi ska riva dammarna, vi ska se till att fiskereglerna är anpassade. Vi har 20 anställda biologer och en budget på över 20 miljoner för det här arbetet runt om i Sverige. Vi är inte nöjda förrän världens bästa gäddfiske är tillbaka. Skönt att veta att vi har en beskyddare av våra vatten. Men nu börjar lagen bli redo för start. Det är det att vi tror oss veta några båtar att de kommer fiska och det känns bra för då. Och vi ska åka en bit faktiskt. Och då räknar man med att få vara i fred och det är viktigt för att fiska lugnt och metodiskt. Då går fisket bättre också. Ja, vi kommer att köra stenhårt på gummi. Och så kommer vi att... Shad tease. Noget Hybo tease, Ricky the Roach, gummibeten. Men man ska aldrig helt avskriva en swim och en Westin jätte. Precis, vi kommer att börja så idag. Westin swim och en shad tease. 22 centimeters. Då får man lite koll också. För de är lite olika igång och sådär. Så att det är bra, får man lite koll på dag för dagen vad som gäller. Men när det är lugnt och sol, då kan också skeddrag vara bra. Randraget då förstås. Micke, Fubran, tror du den levererar idag? Ja, Fubran, det är Fubran. Det kan man på av. Och andra förutsättningar har lite vind. Däremot har vattnet stigit. Så vi får se vad som händer helt enkelt. Vi tror vi var en ganska bra plan. Så vi kommer att bli... Är det på där då känner vi oss ganska nöjda tror jag. Eller vad säger du? Är det på där då blir vi nöjda. Ja. Men det är fiske, vad fan. Det är som det är. Running and gunning. Vi kommer, är det inte på där så är det på någon annanstans helt enkelt. Jag känner mig i varje fall jävligt taggad och ganska självsäker idag. Ja, faktiskt. Nu är vi grymt taggade. Dag 2, Furusund. Henkes gamla hemmavatten. Ja. Det enda jobbiga det är pressen, att vi kan
100 000 ställen här. Varenda liten kant har man fått en fin fisk på. Det är så sjukt mycket platser att fiska på. Taktiken vi kommer köra idag, det är egentligen första 3 timmarna. Lite beroende på hur de andra båtarna väljer att positionera sig. Vi kommer lägga i elmotorn, köra en halv knop framåt, göra precis som igår. Niklas, lugna beten, fiska hem först, vasskanten och utåt. Jag efteråt, damma upp med spinnerbait. Dra dem in i vassen eller de som inte riktigt vill ha den här beten så man kan liksom trigga igång bara. Alltså inför dagen idag så är vi för första gången i Pike Fight historia. Vi är riktigt osäkra idag. Ja. Det är det som är att vi har ändrat våran plan kontinuerligt. Vi tyckte vi spikade igår kväll, men i morse när vi vaknade så har vi ändrat planen igen. Ja. Vi har ju en del magkänslor och vi vet ju inte riktigt vad som kommer vänta oss idag. Så nu kör vi på ett kort som vi hade som grundplan från allra första början, som vi vet är ganska nära. Ja, så vi börjar fiska det här marsystemet och sen om inte det fungerar så freestylar vi därifrån. Ja. För vi har ingenting som ger oss den här grymma magkänslan. Nej. Betesmässigt så börjar vi nog som ute på Mälaren, att vi siktar ju gärna på stor fisk, så vi kanske börjar med lite större beten och allt eftersom om vi ser att saker inte fungerar så laborerar vi hela tiden. Ja, vi går på paddlar, vi går på curlis, vi downsizar, vi upsizar, fiskar djupare, grundare, liksom, ja, you name it. Nu gäller det att vi fiskar stabilt idag. Det är det viktigaste. Ja. Vi får inte ge bort massa placeringar här nu dag 2, utan nu måste vi fortsätta hamra. Vi måste också plocka några 90-fiskare idag, det är superviktigt för Big Five. Det skulle bara vara en riktigt stor gädda. Vi ska börja med att fiska i en grundmar. Det brukar kunna vara okej där så här års. Men det är lite väl lugnt nu och det är lite väl soligt. Så att jag hoppas på att vi får en vindkantring och kanske lite mer molntäcke. Det är nog först då det verkligen kan nappa. Idag tar vi dem, Håkan. Ja. Första placering och 2 Big Five-fiskar. Yes! Kom igen nu. Det verkar vara fler än bara Abu som tror på fisket inåt i fjärdarna. Alla utom Team Westin passerar genom samma kanal och upp i samma vattensystem. Det ska bli spännande att se vilken taktik som ger dagens jackpot. Strömmar på bra alltså. Jävlar, vad drömligt det var här. ...14 grader vattnet. Oj, oj, oj. Oj, här brant det på lite. Vi fiskar med vinden nu, så tänk på det. Såklart. Vi tar udden här så får vi ligga nära. Det här kommer bli jättespännande. Det här kommer bli kul. Oj, oj, oj. Det är roligt att vi kommer att hamna nu nära Storm. Team Storm. Får vi se om vi kommer att stressa, om vi kommer att få en fisk före dem och hoven. Det ska bli lite roligt. Så att de blir lite sten. Oj, det här var lite sten. Alltså. Där. Oj, oj, oj. Ja, men det måste med sten. Filta upp lite. Jag vet. En massa gräs och stenar. Ta ihjäl mot. Oj, oj, oj. Oj, zoom. Jag ska säga det vi kör nu är klassisk skärgårdsfiske. Vi fiskar ett parti mellan grunner med mycket gräs. Där fisken har gått ut efter att lekt och väntar på strömmingen. Så att här kommer vi ha alla typer av storlek på fisk. Allt från minifiskar till stora fiskar. Om de är på liksom. Det här är så kallad textbok. Klassiskt skärgårdsfiske.
Vi kommer börja fiska lite grundare och så går vi ut lite djupare. Och fisken är här liksom. Shit. Oj. Här kan det ha varit en 10-plussare alla dagar i veckan. Den var så grov. Shit. Vilket skit. Snacka om pulsökning. Twitchar lite. Kom de bara. Vilken fisk. Oj. Shit. Precis kontakt med en 110 cm fisk. Där kan ha varit en 10-plussare till och med. Den var jättegrov fisk. Där. Fuck! Ja, det verkar ha tappat en fläck. Oj, vilken fisk det var. Jösses. Endast en kastlängd bort ligger Team Storm och de verkar också ha fina kontakter. Nu gäller det att hålla nerverna i styr och spela sina kort rätt. Tävlingsfiske i sitt rätta esse. Satan så! Helvete. Det var den med stora horn från kanten. Stack dit. Ja, waypoint. Helvete. Den stod här. Den kom underifrån. Den kom underifrån. Den stod djupt. Den steg. Det kan ha varit metern alltså. Den där var grov. Stor. Helvete. Nu går de tillbaka. Vad har vi för en jävla pike-fight-spöket vi har med de där stora fiskarna? Den där var ju riktigt jävla fucking stor. Majestätisk, helt lugn, bara bo. Fan. Nu sitter det en fisk i alla fall, men den är mindre. Yes. Jag vet inte om man är godkänd. Den är så liten alltså. 57. För liten. Ja, men vi har ju sett en riktig fisk här. Där. Så du. Fin följare. Ja, det är 90-plussare. Oj. Jävla skit. Vi behöver vind alltså. Vad mer? Där. Oj. Den är inte liten den där jävla. Titta. Det är 90-plussare. Sen ser man långt ner. Shit alltså. De är här, men de är lite kinkiga. De har haft ett par kontakter här. Fina följare, så det är lite frustration här i båten. Faktiskt. Väldigt fina fiskar visa upp sig här. Jag får hoppas att det vänder lite som kommer lite vind. Så får vi se vad som händer. Love this shit. Man kan säga så här, det här är som man är i ögat innan stormen. Det är bara en fråga om när, så sitter den där. Ja, bra fisk! En bra fisk, härligt. Är det? Ja. Oj. En bra. Ja, så bra var den inte, men den är godkänd eller vad? Härligt! Bra hugg. Ja, lossnade också så att löst. Kom här. Den är stor! Fan, nu är man laddad. Alla fiskar är enorma. Kolla vad stor den är. Ja, bra.
Fan, jag fick bra puls på den här fyren alltså. Jag hade efter den stora, så jag var helt fokuserad på att det var den stora. Men det är det som är så skönt. Den dagen jag tappar den där pulsen, det är nog dags att lägga av då. Fan vad gäddfiske är härligt alltså. Ja, nu känns det så bra. Nu har vi kommit fram till första stället här och ska strax börja kasta. Det var lite otur, den kom en båt 1 minut före oss, men det är ju sådär. Så vi får ta dem framför näsan på honom. Så här ska bli intressant. Och nu har vi börjat fiska första platsen här och taktiken är att Ronny kommer att köra hårdbeten, Westin Swim och Westin Jätte. Jag kommer att köra gummibeten. Och så kommer vi att köra olika färger för liksom att testa vad som funkar här. Men vattnet är en lille smule grumligt, så jag tror att de kraftiga färger som röd, svart, papegøje och grön, gul funkar riktigt bra här. Men vi får se inom den nästa halvtimme. Här har vi en Westin Jätte 19 cm. När jag kapar skeden på den så kan man fiska den väldigt grunt. Och jag har fått massor och många söndertuggar av den här. Så det här är verkligen wow. Så det är lite hemligt. Egentligen skulle jag inte vilja berätta det, men bara för att det är du. Bra ner. Ja. Snyggt. Går du fram lite, Thomas? Yes! Snyggt, Thomas. Bra. Och dagens första på precis skiftade beten till liten Ricky the Roach softlure. Så smällde det. Och den här platsen, vi vet ju att det är gädda här. Men de är inte riktigt på hugget. Vi har fått en då, kanske något annat. Jag har till och med sett fisk uppe och jaga ytan. Så det är bara hux flux har de en huggperiod. Då kan man få en 3-4 snabba om man har lite tålamod. Fiskarens bästa vän. Finns inga fiskar där. Åker de in i en annan del? De åker in så här ganska grund del där inne. Har Henke varit här en del? Ja, han guidar. Okej. Vet jag. Precis som före spot så körde vi förbi Team AB Garcia. Han ligger 500 meter härifrån. Och inte speciellt chockade faktiskt över det. Likadant har Team Westin. Exakt samma håll som jag misstänkte. Taktiken här till att börja med, innan vi gör några förändringar fram till lunch, då ska vi bara fiska och se här. Som min gode vän Max sa till mig, när man kommer till ett ställe så kan man inte förvänta sig att fisket är på topp. Man måste ju liksom fiska lite först och vänta ut dem. Och det är ju det man måste göra här. Man måste hitta rätt drag, kanske måste hitta rätt hörn i viken, men nog ska vi få dem att ta. Där! Oh, bättre fisk! Bättre fisk! Oh. Fin fisk, fin fisk, fin fisk. Snälla! Nej! Oh. Ja. Det är inte mycket att göra. Lossnar den alltså. Nej! Det gör inget.
Bara ta en till. Högg den ute eller? Hugg bara här. Ja. Nej, den bara hugg liksom. Ja. Det var en fin gädda. Ja, fin. Det var en 85 va? Ja. På andra sidan av samma vik ligger Team Söder Sportfiske och nöter. Bra fisk. Bra. Snyggt tänker jag. Stäng av elmotorn. Va? Stäng av elmotorn. Ja. Oj, fisk. På min sida. Här. Bra Henke. Oj. Sjukt många kast i den här. Det är metall. För högljudda för jag har ju konkurrenterna här borta. Spinnerbait in i vastu. Älskar det här. Har du där? Den är 96 centimeter. 96 centimeter. Så jävla bra. Snyggt gubbar. Då kan vi säga att vi vill ju ha 3 sådana här till från våra 2 igår. Ja. Nu har vi fått en. Vi har fått en. Första fisken på pappret. Vi är så jävla glada, men vi vill inte skrika för mycket för att Team Abu, de ligger där borta. Micke? Yes! Jävla skönt alltså. Vilken start. Jag älskar att man inte behöver tveka. Det ska vara här så bara... Jävla start. Sjukt hårt hugg. Sjukt verkligen. 96 centimeter som första fisk. Vilken rivstart! Men det verkar som om alla teamen har hittat rätt och har kontakt med större fisk. Jag kom precis till en ny plats här och hade kontakt i anden kast. Så det ser lovande ut. Och det bara häng i och kör hårt. Nu! Ja, den är fin. Angle. Akta. Vi tar fisken först. Oj! Kom igen. Ja, kom igen säger du. Ja men, kom och ställ det här alltså. Nej! Fan! Satan också! Fy fan. Ah! Ja, 1,10 lång den där. Ja. Fan, han har ju hela wobblen i käften. Ja, Du brukar aldrig tappa dem. Aldrig. den var helt väck. Fan har vi gjort för ont. Thomas, nästa gång skiter vi i ankaret. Vi struntar i ankaret. Du gjorde rätt. Men nästa gång skiter vi i ankaret. Och... Nej, jag orkar. Ja, ibland är det svårt. Fiska på ett vatten faktiskt är ganska hårt fisketryck på. Jag har varit i kontakt med stora fiskar. Så vi får väl se. Fan,
Fan, tänk om vi får en sån där som jag fick på Trexen. 116, 109 och 100. Då ligger vi ganska bra till i Big Five kanske. Den chansen är rätt stor. Där så. Och den är godkänd va? Ja, jag vet. Ja. Det är en sniper, men jag vet Är inte. det? Ja, den är på håret i alla fall. Ja, den är nog den är godkänd. godkänd lätt. Fan gubbe. Och där är bra gubbe. Den är över 60. Once you go black, you can't go back. 62, eller? Ryta. Ja, Nej, inte den är den. godkänd, du sa att man skulle pussa den. Så. Slickar du på den också? Han slickar på gäddan. Jag aktade på det jag gjorde. En liten tonåring det där. Jävlar. Om du lägger den här, ta hoven. Hopp. Men nu är det går för stormarna där borta. Ja, Jag skulle vilja se dem dansa omkring lite sådär som de brukar göra när de får fisk. Det tycker jag är kul. Ja, ingen dans i stormbåten idag. Inte en enda godkänd fisk och vi är halvvägs till lunchrapporteringen. Det hände någonting, märkte du det? Mm. Det blev lugnt Ja. och huggen har uteblivit. Det där, fan när naturen blir för tyst och stilla, det är inte bra. Här ska man ha tokig vildsvin som jagar näckor där och älgarna är uppe i träna. Det ska vara typ kaos. Det ska vara kaos i naturen, då är det kaos i vattnet. Ja. Man var så orolig för Furusund och sen liksom i morse bara en följare, ett pet, en följare, ett pet, en stor följare, en landad, okej det var inte godkänd men det snart kommer det. Och sen bara... Ja. Ja men det är ju någonting som är det. Ja, det var någonting som petade, det var i någonting. Titta! Kommer den? Ja, han är där, titta! Det... Det här var 70 i alla fall. Såg du hur sakta? Han simmade precis bakom paddeln så jag sakta ner och sakta han ner så ökar han. Hela vägen. Och då har jag tagit downsize ända till den här minsta. Ja. Minsta jäveln. Det här är typ som en stor relax-shad i stort sett. Ja. De har inte tagit upp elmotorn så de kommer nog lägga sig där vi var. Nej, nu var den på. Ja. Ta han nu. Alltså på den här lilla, det var garanterat bara på padden. Nej! Hade du också? Bara petar. Ja, bara petar. De är helt... Bara petar. Fan. Och vi har ingen mindre bete i sortimentet att ta fram än det här hummer jag nu. Jag bara lovar, han höll i stjärten bara. Ja, det är den här... Ja, bara höll i stjärten. Det är som hände... Ja, det var så jag hade nu. Men nu är det 3 kast, 3 fisk. Men jag vet, vi löser det här. Det här kommer ju bara... Ja, nu börjar mina horn komma fram här för nu blir jag liksom... Slutet på dagen då jävlar. Det här är en grej mellan mig och dem nu. Bytt till en riktigt liten Knocker Minnow. Det är en ny storlek som är, vad är Mattias? 12 centimeter. 12 ja. Så vi har mycket följare och kontakter med på paddlarna. Så jag hade 2 chanser nyss. Så det jag gjorde nu är helt enkelt att byta färg. Och hoppas på att vi hittar den där lilla skillnaden som gör att de tar betet lite bättre och sitter då. Just nu kör jag med en subwalk. Som vi har en adapter på. Subwalken är ju ett bete som suspending så det bara svävar i vattnet. Men med den här adaptern kan man använda Multi-Rep Screw Systems vikter för att få ner betet lite mer då. Och sen har vi utrustat med en paddel då. Men vi jobbar ju hela tiden nu med att försöka lista ut hur vi ska liksom få dem. För Mikko han har nu downsizat lite mer, prövat lite olika färger. Knocker Minnow gav ju fisk och kontakter direkt i början men nu har de blivit ännu mera kinkiga så vi fick den här lite mer nordvästliga vinden här då. Solen är på väg i moln. Så nu ska vi se om det kan bli någon skillnad i vädret som gör att de tar lite mer aggressivt.
Nej! Fan, det är tungt till. Samma eller? Samma bete, ja. Nej, jag hade den. Jag hade den igen. Helt otroligt alltså. 4 hugg. Mm. Nu möter vi snart Team AB här. Ja, nu skulle det vara kul att dra en stor jävel här. Precis innan vi möts. Ja! Bra. Oj, oj, bra fisk, bra fisk, bra fisk. Oj, det är bra. Det är jättebra. Det är fin. Det är fin. Det är lugnt. Bra. Det är lugnt. Det är lugnt. Kan det finnas något bättre? Ungefär 70 meter därifrån får Tobbe en fisk precis nu. Och den är kanske 50 centimeter. Mitt bröst har en fisk som är vår andra 90 centimeters fisk. En fisk över 90 centimeter. Jag ville så gärna hinna hit före Team AB. Det var så viktigt just nu. Fisk på 90 centimeter. Precis vad vi behövde. Allt verkar stämma för Söders sportfiske idag. Det är tvärtom för Team AB som inte får fisken att fastna. Med endast en 62 cm i bagaget drar de nu till en annan vik några 100 meter därifrån. Bra Håkan! Nej! Det är ju helt otroligt. Hur stor? Nej, det vet jag inte. Jag har ingen aning. Vad sa du? Jag har ingen aning. Men vad kändes det? Vart helt jävla... Den såg stor ut. Ja. Den såg riktigt stor ut. Fan vad jobbigt. Det var ju helt stocktungt. Jag trodde jag fastnade i en jävla... Jag fick sånt jävla bra mothugg på den. Jag såg det. Det är bara stolpe ut hela jävla tiden. Måste ju fan ändra sig någon gång. Såg du att det slog bakom fisken med? Nej, jag bara kastade Det mig vart stå. världens jävla värld bakom. Jag vet inte fan vad som hände där. Fan, jag tror att den där fisken var riktigt stor. Ja. Det här kan ha varit en metersgädda. Det vart en jävla virvel också direkt efter. Nej, jag hade en till. Helt otroligt alltså. Spinnerbait igen. Ja. Men de tar inte alltså. Jag har nog aldrig varit med om ett sånt satans oflyt på en tävling att man har missat det. Så många fiskar innan. Det är nästan så man tror att Söders har lagt någon slags bad mojo över den här båten idag. Vad säger du Håkan? Ja, det är Söders har meckat ner bananer och allt möjligt helvete här under däck. Där! Nu jävlar. Bättre? Ja, jag tror det i alla fall. Bra där Håkan. Nu börjar gamle mannen. Ta den! Ja! Ja! Jag sa ju det. Macpike 25 centimeters. Källoskruv. Tånglock. Bam! Ankra. Ja. Den gamle mannen, han kommer igång här. Man tror att han sjunger på sista versen. Men det finns mycket kvar att ge. Städning av Macpike. Äntligen lossnade för grabbarna. En 97 cm och hittills största fisken idag.
får vi en 97 cm gädda som betyder massor för oss. Inte bara att den är fin och säkert en Big Five-gädda, utan den liksom kan vända hela mentaliteten. Som vanligt McPike tånglake är ett av de absolut bästa storgäddbetarna som finns. Men vad som är riktigt kul är att vi kommer komma med 8 nya färger. Här är bara några samples på riktigt heta beten, eller riktigt heta färger som kommer på McPike. Och jag är väldigt exalterad på just den här. Lite tånglake fast med lite mer färg på. Så kolla in de nya McPike-färgerna nu som kommer. De kommer vara storgäddräpare. Som vi kan se är det blandad framgång hos teamen. Många av dem har det motigt med tappad fisk och andra båtar runt sig. Men 3 stycken gäddor över 90 redan, det är galet bra. Vår danska vän Thomas verkar dock ha siktet inställt på något helt annat. Fisk? Ja. Bra Thomas. Stort. Nej. Reggie the Roach is on fire. Så kommer det sån in snibba. Är det godkänd? Nej. Ja. Bra. Snyggt. Det var helt otroligt. Ska jag själv sätta på honom? Ja. 2 kast idag. Det är samma i en cirkus. Det är kindergarten. Ja. Ta en tröstkaffe. Det blir snart ketchup-effekten. Boom, boom, boom. Bättre vind nu i alla fall också. No, I have a big one. Yes. It's okay. It's okay. No, it's okay. Okay. I'll call you later. Kiss, kiss. It's my girlfriend. From Germany. From Slovakia. Slovenia. Slovenia, actually. Okay, Thomas. Yes! Yes! Jag sa ju det, jag ska... Jag sa jag ska ringa min tjej, hon brukar ge tur. Det var bra. Här kör vi. Grym fisk, Westin. Otroligt viktigt att inte halka efter. Så det här var välbehövligt. Sonke ligger kvar i samma vik de har legat i hela dagen. Det kryllar av betesfisk och ett par stora gäddor har visat sig. Shit, vilken boll alltså. Helt galet med kallborre. Vibrating Predator, en 12,5 centimeters hårt vibrerande gädd- och gösmagnet. En väldigt hård gång och bra att söka fisk på lite djupare vatten. Satt den? Ja. Är den godkänd? Ja, jag tror det. Det är bra gung alltså. Det här är en större fisk tror jag. Ja. Jag tror det är en större fisk. Det är tyngd på den också. Bra där gubben. Det är en riktigt bra fisk alltså. Ja, det är bra det. Det är bra fisk. Så är det. Lyft. Vibrating Predator! Satt dåligt eller? Fan vad roligt! Du kan lyssna på mig ibland gubben! Yahoo! Vilket jävla hugg du också. Class is the man. Vibrating bass. Nej, Predator. Predator? Det är storebrorsan. Ja, okej. Goldilocks. Vad roligt. Bara... Jävla härligt.
Jag är legat och gnuggat så sakta inspelat så tänkte jag så fan om jag har någonting som trycker på lite. Andra kast, tredje kastet, smack! Där så jag har det! Har jag en till? Den gick. Ja. Den gick. Nej. Jo. Och var bättre också? Nej, det var samma kaliber. Vi har stått och fiskat ganska sakta och sen plötsligt så bytte vi taktik och körde de här lipless cranksen. Vibrating Predator, ett nytt bete som kommer här i sommar. Vi började fiska mer aggressivt och hårt och då helt plötsligt så började jag nappa på ett ställe där vi nött på det. Ja, det har jag. Det är en till. Ja. En bättre. Inte lossnade. Och då Nej, den där är inte godkänd. Jo, den är godkänd. Är det så? Nej, det där är fan gränsfall alltså. Nej, inte ens det. 55. Ja, nej, vilket hugg jag missade. Vilket jävla hugg, säger jag bara. Bromsen. Jag låter hålen vara kvar här. Oj, vilken smäll, säger jag bara. Där, fan, vilket hugg jag hade. Igen. Jag vill in här, gubben. Men lugna ner dig, du når ju hugg. Ska du nog åka på fisken? Jävlar vad det small alltså. Det är gräs hela tiden. Ja, där så. Ja, bra hugg alltså. Är bättre? Ja. Jävlar vad den högg alltså. Styr. Härligt. Den är godkänd. Nej, 59 tyvärr. Det går inte. Det är omöjligt. Jäkla skit. Det var ju synd. Men du högg fint. Det var synd. Jävla game changer jag betar. Nära 58. Men vad fin den var. Den var grov och hög. Verkligen bra kondition för att vara så liten. Det är en potential att bli stor fisk. Team Svartzonkers enorma tävlingserfarenhet skiner igenom. Och ett spännande betesval tillför nytt hopp. Inga jättefiskar, men de verkar vara något på spåret. Tankarna är mörka och svarta som på en satanist. Nej, det är alltså så tufft. Vi har kört heta områden, sett mycket fisk. De bara följer och petar på grejerna. Fått en icke godkänd. Så vi tänkte att hur svårt kan det vara att få 1,5 kilos gäddor? Så vi har gjort långa drifter och nu kom vi in i en vik där vi såg många gäddor leka och vi kunde visualisera också mörtar som simmar. Så lekande gädda och mört i samma vik tycker man ju att det borde vara en framgångsrecept, men nej, de vill inte. Nu flyttar vi oss igen och försöker egentligen i ren panik bara få någonting på pappret innan klockan slår 1. Nej, de står kvar. Så det måste vara att de har kontakter då och då när de inte... Eller så har de bara bestämt sig att de känner till att det här är en riktigt tuff dag och det som funkar bäst är ju... För det är ju logiskt på det här viset att det är ju en fläck där det är mycket fisk oavsett vad. Ja. Ja, det är tjurigt. Det kommer nog... Ja, det börjar direkt ja. Är det gräs redan? Ja, vad är det där för något? Är det verkligen gräs? Ja, det här är skuggor av gräs. Att det inte är för sten och skit. Nu sitter! Bra. Är du med? Yes. Ta upp han. Bra. Det är bra fisk. Det är bra fisk! Ja! Ja! Fan vad skönt. Fan vad nice. Det är en bra fisk. Det är en bra fisk för den här dagen alltså. Helt klart. 85. Ja. Nice. 86. Yes. Nice. Vi har precis kämpat ut ganska hårt här. Vi har haft några hugg, men vi har kämpat. Till slut byter vi och kör lite hit and run i halv panik och så får vi en snygg 86
det här var precis vad vi behöver. Så nu hoppas vi att det står fler här och så ska vi fan peta upp 4 till innan lunch. Yes, nu kör vi. Titta. Det är någon smått skit som följde efter igen. Nu sitter han! Nu sitter han. Den är bra igen. Bra Nu sitter han! Vi har hittat ett bete som funkar. Det är en bra fisk igen. Nej, det är det inte. Men jag tror den är godkänd. Jo, den är godkänd. Den är godkänd. Är du med? Jag är med. Ja! Väldigt nära lunchrapport här. Vi har nollat hela dagen. 2 snabba nu på väldigt kort tid. Vi är någonting på spåret så vi ska fortsätta att fiska på och förhoppningsvis få ett par till på pappret. Kör vi hårt. Faktum är ju att mellan Mattias 2 gäddor så hade en följare 3 gånger. Och den dög ju uppenbarligen inte. Äntligen lite vind i seglen. Bra jobbat gubbar! 2 kilometer norrut ligger Söder Sportfiske och Abu Garcia fortfarande och gnuggar. Fisk! Ja, fisk! Ja. Bra! Då har vi skit i elmotorn nu bara för att vi behöver den för att... Ja! Precis kastat innan kommer det så här 5-6 kilos 90-95 centimeter så bara vill så gärna ta. Bra. Men den ska vi låta göra, vi ska inte göra ett kast på den. Jag kommer tillbaka här om en halvtimme. Så kommer vi säga pang. Det ser ut lite här bara. Försöka. Kan vi göra snabb på den här. Till 4 här. 78 centimeter. Ja, shit. Ja. Oj, vad händer nu? Vi kastar inte någonting på det här nu. Bättre att vänta. Nej. Den kan gå att det känns lugnt. Det känns otroligt bra. 1 timme kvar till rapporten, men det är inte där som det avgörs på poängen. Så att vi har 4 helt okej fiskare. Ja. 2 helt okej, som vi helst vill byta bort såklart. Och så 2 riktigt fina. Så på den här timmen ska vi åka iväg. Så vi fiskar lite ofiskat vatten. Det finns många ställen som alltid ser tråkiga ut, precis som det här. Där egentligen ingen kastar. Det kanske inte är ett fantomställe liksom, men om ingen kör här, ja det är klart, då är det ofiskad fisk också. Den 30 oktober sänds finalen av Pike Fight 2017. Ta chansen och se den tillsammans med samtliga deltagare från tävlingen och få möjligheten att vinna fina priser från våra sponsorer och samarbetspartners. Skaffa din biljett på sportfiskeprylar.se. Jag kan nöja mig med ett tugg i timmen, bara feta jävlar. Ja, alltså jag funderar på också lite där taktikmässigt. Det känns som att på mindre dagen kommer vi få mycket mer hugg. Ja. Men jag funderar på om man ska fan bara tokgrinda nästan hela dagen, att en av oss står med en MacPike 25 typ alltså. Ja, jag kan stå här och veva. Fisk? Bra fisk? Inte bra men... Den är bra. Jag tror den är liten. Den är liten. Sjukt liten, jag kan ta den själv. Trevligt. Nu börjar vi äntligen få dem. Ska jag ta en till som är dubbelt så stor? Tog på Flex Slim Shad. Fiskad som ett spinnerbait. Som jag gjort själv. Tycker det funkar väldigt bra. En bättre? Den är liten. Men jag vet inte hur liten. Ja, jag tar en och annan på spinnerbaitet. Det är en poängfiskare men den är... Det hovas va? Jag kan göra själv. Så. Nice.
lilla flexshad spinnerbait. Lyckas man i alla fall få upp dem på nu. Alltså det där med att få en gädda, vad jävla, det gör så mycket för självförtroendet. Att jag fick de där små gäddorna, det är liksom, jag har blivit född på nytt. Det är häftigt i fiske. Mycket upp och ner. Det är det. Nej. Det är ingen stor. Trasha in där. Ja, men den är okej. Bra Håkan. Nu har vi fyllt pappret. Ja. Vi känner att Herren är med oss. Fantastiskt. Herren nice. såg på dig Håkan. Såg du när den kom? Herren? Nej, den herren. När Håkan strikar gädda. Då står tiden still. Hej då! Ta mig Lägger till. du undan den där? Strax innan lunch fyller Abu sitt papper och lyckas gå om Söder Sportfiske. En ledning, dock en kortvarig sådan. Oj, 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 oj! Vilken gädda efter ner! Droppa ner, droppa ner! Det där är meterfisk. Tänk på din södergin 25. Det är lätt att det var meter. Vilket jävla as! Den är ganska smal, den värsta gäddan. Den kom, simmarstjärten bara... Sjukt alltså. Ja, biffig då va? Helt sjukt, jag bara såg... Det är en gädda bakom, eller? Bara, jo. Satan! We're on it! Ja, bra fisk! Eller? Nej. Ja, vi var på fort. Det är ut elmotorn lite grann. Ja! Bra! Härligt. Jävla skönt! Sa jag det? Jag vill ha en 50 fisk in i rapporten. Det får vi nu. Helt okej. Inte ett monster va? Oj. Nu blir han arg här. Våran 5:e på pappret. Sweet! Fisk. Det är fisk. Ja. Ja. Fish on. Så här ska det inte vara jätteliten. Fish on. Vänta. Oj, vad lång den är. Kolla vad lång den är. Skit i elmotorn. Nej, jag bara tallar den ser den. Det är lätt en metersfisk. Eller nej, det är inte. Den är sjukt fin i alla fall. Vänta. Ja, det är med. Nu ska jag säga hur det känns. I Pike Fight 2017 så känns vi unstoppable. Oj. Bra, den har släppt där. Den är skitbra. Tar du plankan? Jag tar plankan. Om du skiter i plankan så tar du bara gäddan. Det är en meter. Jag kan håller inte den är en meter. Det är en meter. Den är över till och med. Ja, 98. 98,2. Och det diktar här uppe. Så jävla mäktigt. På riktigt. På riktigt. Bra kompis. Söder Sportfiske fullkomligt sopar banan under förmiddagen med 441 centimeter. Och just nu ser det ut som de andra lagen inte har en chans. Typ 10 minuter kvar till första rapporten som inte spelar någon roll egentligen. Vi drar vår tredje 90-fisk för dagen. Ja, och precis som vi sa i morse att vi ska ju dra de här rackarna. Ja. Kanske inte få meterfiskar, men vi kommer kunna få fina fiskar. Ja. Och det har vi redan dragit med. Ja, nu går vi in så starkt i det här. Det blir tufft för alla nu i Big Five. Nu blir det tufft för de andra teamen, så är det bara. Så är det. Bra!
Vad bra. Det är så jävla grymt. Det är så jävla bra alltså. Det är dags för rapport och några av lagen kommer få sig en rejäl överraskning. Jävlar vad de har fiskat bra. Oj, titta ragdoll. Oj. 441. Boys. Hatten av alltså. Shit. Starkt jobbat. Som sagt, fenomenalt fiskat av Söder Sportfiske. Med 441 centimeter är det inget av de andra lagen som ens har lite häng. Närmast finner vi Abu Garcia på 358 centimeter. Om något av de andra lagen ska ha en chans mot Söder Sportfiske är det en rejäl uppryckning som krävs. Det känns som att flera av lagen behöver prata ihop sig om sin taktik och göra något radikalt på eftermiddagen. Jäklar, nu måste vi steppa upp gubben alltså. 441. Det är bra, det är bra. Ja, det är riktigt bra jobbat. Det är bra Kimman. Fy fan. Ja, Vi har- där kämpar vi det med. Jag är inte orolig. Inte alls. 441 kan bli svårt. Men annars är jag inte alls orolig. Faktiskt inte. Så man kan säga som så här, de som har fiskat långt ut har haft det jättetufft. Här inne verkar det ha varit mycket bättre. Söders, de har nog haft lika mycket stora fiskar på som oss. De har fått upp dem. De har en riktigt bra score. Och de kommer grinda på, de kommer få ett bra resultat idag. Men vi ska jaga ikapp dem. Ja, vi får göra allt vi ta kan. upp jakten. Så det är bara att mosa på. 2 hittills. Ja, Men det är mycket kvar. det är mycket kvar. Då tar vi dem. Nu tar vi dem. Ja, vi behövde inte ändra vår taktik. Nej. Jösses. Då leder vi. Sannolikt bra. Bingo! Det är han. Bra fisk. Nej, det är en fin fisk. Riktigt fin fisk. Jävlar vilken upp! Ja, det är riktigt fin fisk. Kom ihåg att alla produkter som används i Pikefight går att hitta på sportfiskeprylar.se. Så länge det är inne. Ja, nu sitter det bra. Nu går snart linan. Den är en meter. Glöm inte att prenumerera på kanalen så missar du inga avsnitt. Och gillar du Pikefight, lämna gärna en tumme upp.